Det rullar. Får jag titta en? Nej, vad fan säger jag? Jo, nej. Men kör, kör på den. Sitt och blunda en längre så jag kan säga till. Det är inte sant. Buff. Hur länge vill du att vi kollar på varandra? Jävligt länge. Ja. Fan, jag tappar helt. Fast sen så fick jag det andra bra. Ja, ja. Tyvärr. Ja, tyckna. Ja. I'm sorry. Det är lite jobbigt att se på. Inte tack vare mig att jag blev dålig. Ja, det är en klapp. Fan. Vad säger jag efter det där? Jag tror inte att du kan bli oberoende. Ja, hur går det med Alva då? Nej, inte Alva. Lämna oss. Hur det blev. Tycker du? Ja, verkligen. Och slutet också, det var så. Hallå, du kramar mig med blommor. Jag kommer att tänka mig så mycket kramat. Ja, oh, det var jättefint. Fuck. Så fattar jag ingenting. Jag var sjuk. Jag blev ringa om jag skulle säga någonting. Ja, oh, jag ska skrika eller? Nej! Jag vill inte röra. Nej, det var en fråga. Ska vi? Ska vi? Jaha! Ska vi krama? Okej, okay, stopp. Kör från att du tar på den. Okej, okay, nu kör jag. Jag kör.